God morgon, alla glada denna måndag morgon. Den 27 är det väl idag, tror jag. Solen skiner ute som bara den. Det är inte klokt, vilket härligt väder det är ute. Det är kanon. Och jag skiner med solen. Det är så fint, men det är faktiskt lite kallt ute idag. Det är lite kyligt. Det har varit minusgrader. Så att... Men det är fint ändå ute, vi ska inte klaga. Nu är det på hög tid, tycker jag, vi ska få lite sommar och vår och så, va? För att nu har vi haft vår beskärda del av den här snön och skit som har kommit och gått nu i tag här. Nu hoppar vi på våren. Nu har han den där landsförrädaren och den stora grisen Reinfeldt blivit valt till ordförande i Svenska fotbollsförbundet. Alltså det är inte klokt, den grisen. Att han har, det är väl som många skrev på nätet faktiskt. Många som skrev att han har väl mutat till sig den eller köpt sig till den posten. Vem vill ha den grisen hit? Han har ju förstört hela det landet. Ska han förstöra detta också nu då? Jag såg på nätet förut, det var en banderoll där läktaren, där folk stod då. Och skickade ner en banderoll där det stod att han, om Reinfeldt då, va? Och det tycker jag var väldigt bra gjort faktiskt. Och det är ju många som har kommenterat också att ska han förvärva detta också som han har förvärvat Sverige då, vårt land. Den mannen är ju inte klok i huvudet. Han skulle inte få sätta sig i en fot i någon styrelse överhuvudtaget. Han var ordförande dessutom. Aldrig. Men det är så, har man pengar och har man makt också och kan köpa sig och muta sig till saker och ting. Nu säger jag inte att han har gjort det, men många tror ju det. Och tro får man göra. Barna tror. Så att vi får väl se hur långlivet han blir, för att jag hoppas att många ger fan att gå på fotboll. Slutar gå på fotboll så länge han är ordförande i den här skiten här. Så gå inte, bojkotta matcherna, så kan de spela för tomma läktare och då får de inga intäkter. Så det är väl enda sättet att fredigt demonstrera mot honom och väcka honom igen. Jag kan inte fatta att han blev vald överhuvudtaget. Det var ju en tjej som kandiderade men hoppade av, tyvärr. Det hade varit bättre om hon hade fått den posten, tror jag. Men nu är det som det är. Och sådana grisar som han då, det är, de är överallt och nästlar sig in överallt, de här människorna. Jag förstår inte det, vad det är för människor. Men jag hoppas att det här kommer att straffa sig för både för fotbollsförbundet och publiken sviker matcherna, inte går på matcherna, för då får de inga intäkter. Det är väl det bästa sättet att visa sitt missnöje, tycker jag. Och det kan man väl hoppas att det blir så. Det är det enda man kan göra, hoppas på det. För han ska väck, tycker jag. Det är bara så. Gott folk, det var det, det. Och jag glömde att jag gjorde en video, jag håller på att lägga upp den på Facebook nu, för jag kan inte lägga upp den på YouTube på torsdag tidigare. Jag gjorde en video som handlade om dokument utifrån om Afghanistan och flickorna där i Afghanistan och hur de behandlar tjejer och kvinnor. Alltså det är något så vedervärdigt så det är, usch vad hemskt. Om ni har missat det, kolla på reprisen när den kommer, eller gå in på SVT Play, där kan ni se den här videon också från Afghanistan. Och sist men inte minst, då glöm inte att prenumerera på min kanal. Ni är varmt välkomna att sprida kanalen till vänner och bekanta som också prenumererar på den. Jag tackar er på förhand ödmjukast och gläder mig om ni gör det. Sedan ska jag göra en trevlig fortsatt måndag och veckan som kommer nu. Ha det så gott, var rädda om varandra. Tjingeling.